upp. Kom här. Kom Bamse. Kom här då. Stanna. Kom här. Hit. Kom hit. Bamse. Du. Kom hit. Sluta. Kom hit. Kom hit. Stanna. Stanna. Tassen. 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 Nej du. Stanna. Tassen. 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 Bra. Bra. Hopp. Kom nu. Hunden är galen. Hunden är galen. Hunden är galen. Bamse. Bamse. Stanna. Hunden är galen. Vart ska hunden? Visst är du? Hunden. Du. Ska jag skälla ut han? Ska få följa med på en dag som Bamse. Kom då! Ska springa gömma mig bakom busken. Bamse! Kom här då! Bamse! Kom här då, Bamse! Kom här då! Bamse! Jävla hund. Jävla hund. Hunden, kom här då! Hunden är galen! Hunden är galen!